Jaha, nu så ska jag prata lite om sannolikhet. Jag kallar det här avsnittet del 1, för det kommer bli en del 2 sen också. Och sannolikhet, vad är det då? Jo, det handlar om hur stor chans det är att något kommer hända. Till exempel att är det fredag idag så är sannolikheten att det är lördag imorgon 100%. Det kan vi säga med säkerhet. Men allting kan vi inte säga med säkerhet, utan vissa saker kan vi räkna på också. Och först så ska jag säga att sannolikhet förkortas med stora P, så vet du det. Så vi slipper skriva sannolikhet hela tiden. Och 1, det är samma sak som 100%. Alltså då kan någonting hända. Då händer det. Då är det helt säkert att det händer. Mm. Och för att räkna ut sannolikheten behöver du veta antal gynnsamma, det stryker jag under här, gynnsamma utfall. Ska snart komma till vad det är. Och så behöver du också veta antal möjliga utfall. Alltså, ja. Och sannolikheten för att någonting ska hända räknas ut genom division. Det här är liksom grunderna, det behöver du känna till. Det är division vi använder, och vi måste veta gynnsamma utfall och antal möjliga utfall. Mm. Så P sa vi ju, det står för sannolikheten. Antal gynnsamma utfall delat på eller dividerat med antal möjliga utfall. Det här är liksom en formel som man utgår ifrån och som du kan lära dig. När du har räknat på det här några gånger så kommer den sitta, det lovar jag. Och för att det här ska vi göra lite tydligare nu, då måste vi ha ett exempel. En lottoring med 100 lotter har 30 vinstlotter. Hur stor är då chansen att vinna på en lott? Mm. Och då måste vi ju alltså kolla på hur många antal vinster finns det? Det är 30 stycken. Och antal lotter är ju 100. Mm. Ska vi räkna ut det här. P, alltså sannolikheten för vinst. Då skriver man vinst inom parentes. Sannolikheten är stora P för vinst. Räknar vi ut genom att vi tar
antal gynnsamma utfall, alltså något som är positivt för oss, det är ju de här 30 vinsterna man vill ju vinna. Det är 30. Och antal möjliga, det är hur många lotter finns det i den här ringen totalt? Jo, det finns 100. Så 30 delat på 100. Och här kan vi ju stryka nollorna, då har vi 3 tiondelar. Och det är ju 30% om man vill ha det i procent. Så 30% chans att vinna är det. Vi ska göra ett litet exempel till. Och då tar vi en tärning. Jag kastar en tärning. Hur stor är chansen eller sannolikheten till en etta eller en trea? Här går det alltså bra med både en etta och en trea. Och då har vi antal gynnsamma utfall. Alltså, vilka är det som det här händer på? Jo, det är på en etta och på en trea. Så då har vi alltså två stycken siffror som gör att vi vinner eller att vi får de här tärningsögonen som vi vill ha. Vi vill ju ha en etta och en trea. Det är alltså två stycken sidor på tärningen som det uppfyller. Och hur många har vi då totalt? Antal möjliga utfall. Hur många sidor har tärningen? Finns på tärning. Ja, det är ju 6 sidor, det vet du ju. 6 sidor. Och då ska vi se. Då är det ju sannolikheten har vi ju frågat om. Vi får få ha en ett. Och vi får ha en trea. Sannolikheten för en etta och en trea här är lika med 2. Eller ja, 2 är det ju. 2 delat på hur många sidor var det på tärningen? Jo, 6 stycken. 2/6. Och det kan vi ju faktiskt förkorta med 2 både i täljare och nämnare. Och det blir 1/3. Har du glömt förkortning, förlängning, så kan du gå och kolla på det på min Dalles matte bråk det är lätt, tror jag det var på. Så räknar vi ut det. Sen har vi då ett sista exempel här. Jag kastar en tärning ...60 gånger. Hur många gånger borde jag får en femma. Och då är det så här att då är det antal gånger sannolikheten för en femma i det här fallet. Och sannolikheten för en femma på en tärning, det vet vi, P för en femma, det är ju
en sjättedel. En femma finns det på tärningen och det är sex olika sidor på en tärning. Och antal gånger hade vi 60. Så då får vi 60 gånger en sjättedel. Och det är ju alltså då 60 delat på 6 som är 10. Så svaret borde bli här att vi får en femma 10 gånger när vi kastar tärningen 60 gånger. Okej, då var det slut på del 1. Då kommer del 2 snart och då kommer träddiagram bland annat komma. Hoppas du har något nytta av det här. Tack!